Idag ska vi göra min fantastiskt goda lasagne utan Felix, eller Findus kanske de heter, och familjen Dafgårds konserveringsmedel. Idag tänkte jag att vi skulle göra det på mitt sätt. Vi kan börja med lasagneplattor, färska till och med. Vi har Findus. Köttfärssås i burk. Två stycken. Vi har bechamelsås. Två stycken. Och sen givetvis ska vi lägga till lite mjuka milda i den här också. Men det här är precis som sagt allt ni behöver för att skapa maten. Ska vi sätta igång? Mjuka milda. Jag tror att det räcker. Pensla nu den här botten så att det blir bra. Så, nu lägger vi till plattorna. Dags för de härliga färska pastaplattor. Från ICA naturligtvis. Och så lägger ni dem så här. Så. Så. Så, nu är det dags för köttfärssåsen. Den här vill inte... Sådär. Häller man på det här. Så. Ta en... Så. Det här blir väl fint. Tar du närbild på maten? Nu har jag penslat med den här och gjort en finemang som Madicken, eller Madickens pappa är det, va? Så nu så ska vi lägga på lager 2. Så, hög till dags för balsamersås. Och så låter ni den bara rinna så här. Så. Och sen gör ni samma sak som jag gjorde för en stund sedan. Superkladdigt alltså. Så, nu har jag lagt på bechamelsås. Och nu är det hög till dags för att sätta till ytterligare färska pastaplattor. Så. Nu ska ni göra precis som jag visade från början, att ni ska använda Findus originalfärs.
Nu behöver ni inte vara så himla snåla. Utan nu kan ni ta jättegärna en sked. För att få ut den fina. Vi öppnar en till, för vi har märkt att det inte gick. Så. Så. Och bara för att göra det lite enklare, vi byter redskap. Nu är köttfärssåsen klar och jag har gömt alla plattor, så att om det skulle bli så att när det blir varmt och gott och sådär sen här under, då blir det inte plastigt utan då blir det mjukt och gott istället. Nu tar vi plast... nu tar vi plattor 3. Kära tv-tittare, tycker ni om min mat så kan ni ju prenumerera på mig. Men många utav er är ju fake och det gillar inte jag. De dumheterna kan jag trycka på röd knapp på en gång. Så. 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 Så där. Då var den klar. Då tar vi sista köttfärsen. Så, nu har jag räddat. Så här blir min lasagne just nu. Nu är det bara bechamelsås kvar. Jag tar jättegärna när det bilder. Om ni upptäcker att det är för mycket på sidorna så kan ni alltid rädda och lägga på överst. Som jag gjorde nu, för jag upptäckte att det blev lite för mycket på sidan. Så... Nu lägger vi på det sista. Så. Snart så ska den ju in i ugnen. Men... Pilutta er, vi har faktiskt tillgång till gratängost. Så där. Så ser min kock. Lasagne. Mikaels kock idag. Nu ska vi bara sätta den i ugnen. Thank you.
hade den. Min lasagne. Ja, tummen upp för den.